Nu befinner jag mig i Flexlinks monter här på Scanpack 2012 och jag står med Göran Abbestam som är produktchef på företaget. Vad har ni för nyheter som ni visar här i år, Göran? Vår stora nyhet här, det är en lansering av en ny transportör som kallas för X65 som ersätter en av våra stora gamla trotjänare. Utöver den så lanserar vi även mjukvara som heter Utilize för övervakning av servicenivå, produktion samt OEE. Vad kan du berätta lite mer i detalj om X65? Vad är det som kännetecknar den? X65 har utvecklats för att fördubbla prestandan. Vi har en dubbelt så hög hastighet. Vi kan ta dubbelt så stor last. Vi halverar ljudnivån och sänker energiförbrukningen. Samtidigt som vi minskar servicebehovet. Det här är alltså, vad är det som driver fram den här utvecklingen då med de höga hastigheterna och sånt? Ja, det är kundernas krav på högre effektivitet i tillverkningen. Det är kanske det som är det absolut mest drivande. Och vilka områden är speciellt ni fokuserar på? Vi är väldigt breda men och säljer till väldigt många olika industrier. Det som är vår största marknad är dock förpackningsmarknaden. Och all typ av förpackning märker vi att kraven ökar på produktionseffektivitet. Vi har höga hastigheter inom tissue, inom en del typ av fyllning, framförallt vätskor och inom tobaksindustrin. Det pratas ju rätt mycket hållbar utveckling nu i samhället och i industrin. Vad gör ni för att leva upp till det begreppet? Ja, vi satsar väldigt hårt på att förbättra miljön runt omkring transportörerna. Det är ljudnivåer, det är personsäkerhet. Dessutom så går vi över till allt effektivare motorer för att minska energiförbrukningen. Ja, tack så mycket då. Då tycker jag vi tar en lite närmare titt på den nya transportören. Ja.